Det är den 6 februari 2010 och han kommer fri med målvakten. Pausar en hundradels sekund, viker ned axeln för att indikera ett skott till vänster. Ett ögonblick senare ser han målvakten slänga sig åt ena hållet. Samtidigt som bollen begraver sig i det andra krysset. Han hör ett öronbedövande jubel dåna i öronen från de 81 044 åskådarna på Santiago Bernabéu. De skriker något. Om och om igen. Det är hans namn. Isak. En dag så. Tills dess tänker han spendera sina kvällar här. På den lilla planen som ligger mellan husen i Bagartorp. Och jag minns den dagen. Jag minns det som igår. När jag blev kär i Gnaget.